Bezeta, bă, din favorit pe lume, mereu. Filip. Ja, tjena. Zlatan. Hej. Allt bra? Hej, bra. Mycket bra. Och du har fått vänta länge. Nej, inte alls. Jag förväntade inte att jag skulle få träffa dig så här face to face, men... Varför då? Det är ju... Ja, just det. Svartans produkt, ja. Ja. Tycker du om vitamin well? Ja, det är gott. Okej. Okay. Hur många olika sorter har vi? Det är det. Kan du något om vitamin well? Ja. Vad? Nämen att det är det okej? Behöver du 2 minuter för att andas? Eller? Ja, nej, det är... Vilken är din favoritsmak då? Oj, det är faktiskt persika. Den är god. Okej. Okay. Vad heter den då? Okej, okay, vet du det. Berätta, varför tillhör du mitt lag? För att jag är en lagspelare. Okej. Okay. Nej, men att jag som ställer alltid upp liksom, fall man behöver mig. Liksom, och att jag liksom, för att jag kan liksom, bidra med liksom, att nå ut liksom, till andra om själva produkten. Jag är social inriktad. Jag tror att jag kan säga det här bra. Det är sånt vi stöder på. Vem är din favoritspelare? Du. Mycket bra, Filip. Då är vi på rätt spår. Lycka till. Tack. Ja. Jag ska göra mitt bästa att du får anställning. Tack. Bra, Filip. Mycket bra. Yes. Håll bra, Ruben. Håll bra. Hej, hej. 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 Vad sa han? Nicole. Hej. Allt bra? Bra. Mycket bra. Ja. Var kommer du ifrån? Från Finland. Finland, okej. Okay. Jag pratar finlandssvenska. Ja, okej. Okay. Det är bra. Mm. Vet du om vem Zlatan är i Finland då? Ja, absolut. Är det så? Okej. Okay. Det är världskänd. Okej. Okay. Mm. Mycket bra. Är du en bra försäljare? Ja, jag är ganska bra försäljare. Jag tror att jag skulle kunna. Sälj in denna till mig. Hej, vad är du ute efter? Skulle du vilja dricka det här? Det här är en kaktuscitron gjord av Zlatan. Du känner väl Zlatan, va? Känner du Zlatan? Såklart. Såklart. Yes. Ja. Är du idrottsintresserad? Absolut, smaka på det här. Okej, okay. Wow. Mycket intressant. Tycker du om fotboll någonting? Fotboll? Jo. Reglerna och okay. Lite spelare. Ja. Berätta, vad är din favoritspelare? Vem är det? Såklart. Va? Tänk på nu att du snackar med Zlatan. Jag kan avgöra om du får jobb eller åt dig. Så nämner du... Jag tänkte att det var obvious om jag skulle säga Zlatan. Ja, egentligen. Okej, okej, respekt. Ett ägg. Vadå? Nej. Gillar du tar? Nej. Varför då? Han är så jävla filmare, spelare. Han får alla den minsta grejen och han är så här, hår alltid jättefixat och gelat. Okej, okay. Nej, alls min typ. Okay. Om man får vara ärlig. Ja, du ska vara ärlig. Mm. Det är sånt vi söker. Tack. Ja, tack. Trevligt träffas. Tack, trevligt. Ha det bra.